Då hälsar vi er välkomna till presskonferensen här efter HIF Degerfors, och vi inleder precis som vanligt med gästerna. Tobias, grattis till 3 poäng. Kan du vara snäll och ge oss din syn på matchen? Ja, vi åkte hit med ambition att givetvis kunna vinna och få 3 poäng, och hade väl ett scenario eller matchplan hur vi skulle kunna vilja lägga upp den här matchen. Det blev ju inte... Ja, vi fick en jättebra start om man tittar så. Vi inte har vana med kanske att få 1-0 tid på en hörna, men sen vi åker härifrån nu med en seger i sista sparken. Det känns ju jättekul. Sen har vi något läge, visst, givetvis de räddar något på mållinjen, men det är ju imponerande av Helsingborg tycker jag ändå. Och kunna hitta sån kraft och power och tåga i den här sista omgången. Det är mycket lätt att det låser så. Vi var ju kommit undan med blotta förskräckelsen här att vi kan få med oss en seger här. Nu går de ju fram allting på slutet, men det var ju närmare en vinst för Helsingborg, mycket närmare, så vi har ju tur. Och jag är givetvis väldigt glad för det, men lider samtidigt med Helsingborg som gör en väldigt fin insats och är värda med i den här matchen. Så är det väl alltid, kanske inte det är den här det hänger på, men jag är ändå imponerad av deras insats. Vi får inte alls till det, tror vi. Jag vet inte om vi blir lite spända, men samtidigt gör Helsingborg det svårt för oss. De hotar oss bakom, de tripplar på kanterna, vi kommer inte rätt i pressen och har väl kommit till mycket farligt från sin höger sida, där vi inte får komma riktigt rätt i försvarsspelet. Och de skapar tillräckligt mycket för att göra något mål på. Det saknar väl, som tur var, lite för oss, lite effektivitet i boxen. Och Jeff gör någon fin räddning också. Så ja, sitta här med 3 poäng, givetvis väldigt glad och jätteviktigt för oss. Men lider samtidigt med Helsingborg. Stort tack för det. Mattias, kan du vara snäll och ge oss din syn på matchen? Nej, inte lika positiv, utan jag tycker det var en jämn match. Vi var väl stået vassare trots att vi förlorade, men det var inte orättvist, kan jag tycka. Vi saknade lite kvalitet och lite otur och lite oskicklighet sista tredjedelen. Det var det som var avgörande för matchen idag, tycker jag. Spelarna, ingen skugga på spelarna, följer matchplanen. De gör allt de kan för att vi ska vinna matchen. Tyvärr så var det en sådan dag som vi sa här, att vi slänger upp allt vi har i slutet, och ibland går det vägen, ibland går det inte vägen, och denna gången så rann det åt andra hållet. Så att vi gör allt vi kan idag, men saknar tyvärr den sista pricken över i. Tack för det, då öppnar vi upp för frågor. Jag kan börja fram med Marianne. Mattias, förra gången när HIF åkte ur så stod du här med var väldigt ledsen. Kan du sätta tankarna på känslorna nu? På dina känslor? Ja, jag är mer sansad nu. Utan nu är vi ute, och det är definitivt, och det är ytterst tråkigt. Men vi har fortfarande 2 matcher kvar där vi får göra det bästa. Vi har tycker att samtidigt vi har Simon som spelare, vi har Min som spelare, vi har Gigovic Junior som spelare då. Så där framtiden, idag är den mörk, men framtiden för HIF ser jag ändå som ljus. Så jag är lite mer nyanserad och samlad denna gången, definitivt, än förra gången. Det har varit lite olika bud. Är det redan bestämt att du, Alvaro, ska fortsätta till nästa säsong? Vad är sagt? Ja, det vet jag. Vi har kontrakt nästa säsong. Sen vet man alla i denna branschen. En fråga till Tobias. Under slutminuterna, gick ni för seger eller gick ni för att behålla den poängen ni hade? Nej, men gick för seger. Vi visste väl att det skulle kunna uppstå chanser och kontringslägen på slutet då. Att vi skulle kunna få någonting, men tiden rann ju iväg. Vi hade ju något läge tidigare där vi hade något bra att kunna ställa om på, när Helsingborg med all rätt skickar fram mycket folk och chanser, så kan det ju uppstå lägen. Och det vart ju för vår del ett perfekt avslut på scenariot, så att vi fick, men där och då när hörnan var, så var det mer tanke på att inte att vi skulle göra något mål, utan mer att hoppas inte det blir mål på hörnan istället, för vi får med oss en poäng hem, och sen får vi den kontringslägen, öppet mål, och tiden går långsamt där, men oerhört skönt. Men det är, jag vet inte om jag svarar på din fråga, men både och. Nikola Djurita som blev inbytt tidigt, det går kamp och såg missnöjd ut. Var det planerat redan halvtid att han skulle bytas in så pass tidigt, eller vad var anledningen till det bytet? Ni har ju oftast valt att vänta med första bytet, så att säga.
Ja, det beror lite på hur det ser ut också. Jag tyckte inte vi hade riktig kontroll på den matchen, och Nico har varit bra, och vi spelade samtidigt match i torsdags också, som man ska ha med sig. Vi kände att vi behövde göra några byte där, och sen var det väl kanske om vi skulle ha bytt fler spelare också, allt eftersom. Det är alltid en värdering där, men det, Diego Inga, han gjorde en fin assist i vårt mål också. Ville ha in Nicos energi och lite jobb där, och det, nu slog det väl väl ut att han fick göra mål och få sätta dit en boll för allt slit han har lagt ner för oss här under hösten här. Så oerhört kul för Nico och kul för oss, men det var ju, ja, vi har inte planerat så på förväg, men vi visste ju att det var tätt med matcher, och en av anledningarna till att vi inte startade Nico, som att det inte skulle bli som samma som det hände med Marcus Berg när IFK var nere för oss, så att de går sönder efter 20-30 minuter. Vi har ju matcher mer att spela under året också, så det var väl en del. Mattias, om du ser tillbaka på de här månaderna som ni har varit på jobbet, är det något du känner att ni kunde gjort annorlunda för att det inte skulle sluta så här? Det är med all säkerhet. Jag kan inte säga exakt vad, utan vi har två matcher kvar där vi får göra yttersta för att avsluta snyggt. Sen får vi analysera ihop med övriga och med spelare och med övriga stab. Men definitivt, det finns med all säkerhet. Men inget jag kan säga på rak arm. Så. Ni har, som du sa innan, kontrakt då över nästa år. Känner du i den här stunden att du har kraften och motivationen att leda HF tillbaka till Allsvenskan? Ja, idag är det tungt, men jag menar, som jag sagt innan, jag säger det, att få träna HIF, det vill man göra, och det är något jag, både jag och Alvar, är väldigt stolt av att göra, så att det är idag en tung dag, men om HIF vill ha oss så vill vi vara HIF, det är inte svårt än så. Har vi fler frågor? Då tackar vi så mycket där. Tack. Tack.